Ja, god morgon, god morgon. Bye bye. Bye bye. God morgon, god morgon. Nu så drar vi till Riga och Lettland, tänker jag. Eller tänker jag, jag ska göra det. Jag har bokat en buss. En, tror jag heter Lox Express. Något sånt där. Kostar 18 euro att ta sig härifrån till härifrån Vilnius till Riga i Lettland. Så häng med. Se vad som händer. Vi ska tillbaka till busstationen där jag försökte köpa en Minsk-biljett som inte gick så bra. Där uppe har ni tågstationen. Om ni någon gång ska åka tåg här i Vilnius i Litauen så är det här tågstationen. Men vi ska inte åka tåg i den här videon. Vi ska ju åka buss. Och då ska vi gå hitåt bara. Ligger en minut ifrån tågstationen ligger busstationen. Den centrala busstationen. Och vi ska hitta en buss. Lux Express. Ska vara ganska, det ska vara lite lyxigare än Flixbus. Man kan åka Flixbus härifrån också till Riga. Men jag vill åka något annat. Lite roligare att visa något annat än Flixbus. Jag har ju åkt några Flixbus på den här kanalen. Och nu blir det ett annat bolag. Som är väldigt specificerat i just den här regionen. Litauen, Lettland och Estland. Och jag har sett att de går. Men vi går in på busstationen nu. Ni såg den förra gången jag var här. Om ni inte har sett den så finns den på kanalen. Så bara gå in och följ och kolla lite. Så här har vi Autobusso Stottis. Stottis är väl station. Vi ska åka med en estländsk reggad buss. Där är bussen. Lux Express. Där kan man, finns uttag, WC, wifi, TV och bra utrymme. Så här har vi bussen som ska bli mitt hem de närmaste 4-5 timmarna till Riga. Och jag är inte ensam som ni ser. Så man kommer nog få en granne. Men häng med till Riga som sagt. Желаем вам приятной поездки. Наша следующая остановка примерно через 4 часа. Автовокзал Рига.
valisid Lux Expressi. Kõige kvaliteetsema, mugavama ja keskkonnasõbralikuma reisivõimaluse Baltimaades. Bussis on tasuta wifi. Elektrivisku oma seadmete laadimiseks leiad istmekaari vahel. Eesoleva istmeküljes on Lux TV ekraan rohkem meelelahutusega. Bussijuhilt saad osta 1 euro eest kõrvaklappe. Tasuta kuumad joogid on saadaval bussi keskosas asuvast kohvimasinast. Kasutamiseks on avatud ka toalett. Palun ülitama telefon hääletada režiimile ja tuletame meelde, et suhtetamine ja alkoholi tarbimine ei ole lubatud. Sinu ja teiste reisijate turvalisuse huvides on turvaline kinnitamine kohustuslik. Lux Express soovib sulle mugavat. Dear passenger, thank you for choosing Lux Express, the highest quality, most comfortable, and environmentally friendly travel option in the Baltic States. During your journey, you can use free Wi-Fi, and to charge your devices, you can find a way. Okay, kaffemaskin. Så jag fick lite grön te på morgonen. Jag har aldrig varit med på en buss som har funnits en kaffemaskin. Ja, en skål och välkomna mot Riga! Ja, då har vi kommit till Riga! Kollat på lite film och tagit oss att se igenom en ja, 4,5 timmars bussresa genom ja, Litauen och Lettland. Så vi börjar närma oss Sverige med stormsteg här. Men ja, här är busstationen. Vi ska gå och checka in i tågstationen innan vi går och hittar ett boende. Se hur dyrt man bor nu. Men jag ska vara här i 3 nätter tänker jag. Jag ska gå en walking tour som vanligt. Se, ja, det är inte jättesoligt. Ja, lite soligt. Kanske det ska finnas en beach här som man kan besöka. Ja, och så ska vi göra Riga. Först intrycket av Riga. En busstation. Ja, men nu går vi till centrum. Och först tågstationen. Så jag bor väldigt nära här. Tågstationen och busstationen var väldigt väldigt nära. Jag tror det känns som Riga är mycket mindre. Väldigt litet. Här inne förstår ni. En fisksaluhall, en annan saluhall och 2 typ marknader. Jag trodde det var någon tågstation först, men det var det inte. Så, men om ni följer mig nu så kommer jag göra en video härifrån en dag. Kanske imorgon bitti går vi hit och i nästa video helt enkelt. Går vi undersöka detta, kanske käka lunch här. Perfekt lunch eller? Så om ni vill veta vad som finns i de här byggnaderna för att slippa åka till Riga så är det bara hänga med, följ mig, följ med i nästa video. Och nu ska vi ta oss till där jag ska bo, vandrarmet. Ja, tror ni att jag har slagit på stort här i Riga? Vad kan det kosta ett vandrarmet här? I slutet av augusti 2024. Ja, vi får undersöka detta. Jag tror att jag ska bo på McDonalds. Ja, vad fan är det?
vad kul om man gick in i Mokka. Ja, kanske sponsrar de något annat där. Det finns två andra. Rigas Backpacker Show. Det finns tre. En, tre och jag som bor på den. Tre vandrare i McDonalds-ingången här i Riga. Vi får se. Jag betalar ganska mycket för det här för mig. Vi får se. Vi får se när vi checkar in här. Nu så har jag checkat in. Och det finns två avdelningar i vandrummet. En lite tystare där man kommer att få käka frukost. Och sen så finns det en huvudvandrarhemsdel där man bor. Men vad betalar jag? För det här kalaset betalar jag 24 euro med frukost. Ungefär kanske 250 kronor per natten i dagens växlingskurs. Ja, 250. Ja, 240 kanske. Men man vet, euron kanske går ner tills den här videon har publicerats. Ja, men det här var vandrarhemmet. Nu ska jag gå och käka. Det är lite lunchmiddag, men det var... Ja, man fick ganska mycket för 24 euro. Men vi har inte käkat frukost än, så det är för att avgöra. Ja, så lunch blir kanske McDonalds. Nej, jag ska gå och käka. De hade någon rekommenderat någon så här typisk lettisk mat. Så ja, välkommen till Riga. Precis käkat upp min tallrik. Allt det här med öl efterrätt kostar 19 euro. Ska vi se vad vi får för efterrätt här. Åh. Ja, det var smarrigt. En lunch för över 200 spänn. Hälsar vi på bra. En svensk och buffé. Det är inte lätt att hålla sig. Mm, man vill testa allt. Men jag körde någon kyckling och köttgryta. Och potatis. Det var första riktiga goda potatis jag har käkat på 7 månader. Mm. Vi börjar verkligen närma oss Sverige nu. Regnar som fan. Ja. Men tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ser vad som händer idag. Fan. Regnar gör det någon gång. Ja. Välkommen till Riga. Så tack. Vi ses i nästa video. Jesus, han har dyngbröd.